Välkommen till Sigtuna stiftelsen hotell och konferens. Jo, arkitekten var inspirerad av Medelhavet när han ritade byggnaderna. Sedan 1917 har de inspirerat till möten och samtal här. Sigtuna är Sveriges äldsta stad och det känns. Samtidigt är det nära till både Stockholm och Uppsala och bara 16 kilometer till Arlanda. Att det är en annorlunda och avslappnad miljö känns redan när man kommer innanför dörren. Här finns 20 olika konferenslokaler som passar för hela skalan från mindre möten till stora konferenser. Alla lokaler har trådlös uppkoppling och teknisk utrustning för alla behov. Sigtuna stiftelsens miljöer förmedlar ett lugn som i sin tur stimulerar kreativiteten och inspirerar till nya tankar. Men även tankearbete fordrar näring i form av mat och dryck. Till lunch serveras klassisk husmanskost. Till middagen skapar kockarna nya rätter baserade på svenska råvaror. För att värna miljön köper vi Krav och Svanenmärkta produkter, i köket som i övriga anläggningen. Om vädret tillåter kan du avnjuta din måltid i Rosengården, där rosorna prunkar sommaren igenom. Mellan fåglarnas kvitter hör du kanske måsarna nere från Mälaren. Ett uppfriskande dopp är bara en kort promenad bort. Baren i Spegelsalen är en av kvällarnas naturliga träffpunkter, där dagen kan summeras och samtalen vidgas. De 62 gästrummen har alla sin egen karaktär. Här kan man bo i Stora Vreden, Farmors rum, Rosenkammaren eller Söderblom efter biskopen med förnamn Nathan. Skulle du ha en glugg i schemat finns det mycket att se, som biblioteket med dess unika klipparkiv, en guldgruva för forskarna. Så välkommen att själv skapa dig en bild av vad en vistelse på Sigtuna stiftelsen kan erbjuda.